Ja, det är uppfattat. Lägger en box 249 också. Inte tillräckligt. Vi får nog inte in fler än så här, Dotter. Nej, det är fullt. Det här ja, samtliga framåt norr till närmsta husgrupperingen söder. Man måste köra av sitt nya som röda anfall. Nu lämnar vi utan dig mot det blir fullt av. Okej, då håll dig med den gruppen som hjälper dig. Loss vägar bort. För kul. Ja. Det är allt möjligt, det är mix. Det går inte blandat. Men Åker, du vet vart du ska va? Livsskjuten. Fy fan också. Ni sköt precis en del av dem. Ja. Alltså jag blir ju sen. Måne. Jaha.